Hey, welcome till tillbaka igen. Det är Nicke Ågren. Jag ska gå igenom Holmströms matte 2-kurser och avsnittet är Rätta linjen på allmän form. Rätta linjen på allmän form kan se ut så här. A, X, addera med D, Y, addera med C, lika med 0. Stort C ska det vara där. Okej? Okay. Så om ni ska göra den till y är lika med kx plus m, se till att ni ska lösa ut y. Hur gör man det? Jag kan väl visa här. Så har vi ax, och därmed by plus c är lika med 0. Och då, om vi sätter båda led med ax och c, så ax och c. Den här är 0, den där är 0. Så har vi b, y är lika med negativ ax minus c genom b. Om vi dividerar det med b, så har vi y är lika med negativ ax genom b. Det ska vara a, inte delta. Förlåt. Så tar vi c genom b. Och den här som vi kommer att använda hela tiden, antingen ni måste komma ihåg det, eller gör det ni samma sak varje gång. Okej, okay. Vi ska titta. Första uppgiften här, så har vi A. Vi skulle leta efter K och M, så vi måste se till att lösa ut I först. Som vi har gjort innan, vi sätter både led med 5x och 8, addera med 8. Där vi sätter med 5x och sen adderar med 8. Den är 0, så har vi y är lika med negativ 5x och därmed 8. Så vårt k är lika med negativ 5 och sen m är lika med 8. Titta på b, så har vi 6x och därmed 3y och därmed 3 är lika med 0. Om vi sätter båda led med 6x och 3, det är 6x där. Minus 3 där. Det är 0. Det är 0. Så 3y är lika med negativ 6x. Så 3 med 3. Om vi dividerar alla termer med 3. Så har vi y är lika med negativ 2x minus 1. Så vårt k är negativ 2. Och sen m är lika med negativ 1.